dag 591. Idag är det mycket nyheter från söder. Först och främst genomförde ukrainska styrkor idag ett missil- och drönarangrepp på Krim. Men den här attacken var mycket märklig jämfört med vad vi nyligen har sett, eftersom, för det första, attacken var extremt utspridd, för det andra, att attacken riktade sig mot ovanliga målområden och för det tredje anföll ukrainarna dessa områden med enstaka missiler och drönare. Ryska källor rapporterade att ukrainarna attackerade ryska mål på västra Krim med en drönare och en missil. Ytterligare två missiler upptäcktes bortom Kap Fiolent i söder och minst en missil till i den centrala delen nära Jankoy. Ryska källor hävdade att alla missiler skjutits ned med undantag för det runt Jankoy. Lokalinvånare lade dock upp filmen på explosioner som bekräftade att ukrainska missiler träffade ospecificerade anläggningar på huvudjärnvägen. Analytikerna drog slutsatsen att användning av enstaka drönare och missiler på nya platser bara betyder en sak. Att ukrainarna testade ryska luftförsvaret som förberedelse för nästa serie av stora anfall. Och eftersom den ryska svarta havsflottan redan tvingats ut ifrån Krim är nu det enda värdefulla målen här baser, logistiska centra och bränsle- och ammunitionsdepåer. Det ryska försvarsministeriet rapporterade att ukrainarna använde modifierade S-200-missiler, vilket gjorde de ryska analytikerna ännu mer bekymrade över säkerheten på centrala Krim, eftersom en ensam S-200-missil lyckades passera luftvärnet utan hinder. Kanske beror det på att ryska luftvärnsoperatörerna, efter att ha skjutit ner sina egna stridsflygplan 2 veckor i sträck, denna gång bestämde sig för att inte beskjuta ensamma föremål i luften. När det kommer till Tokmak-området har här ukrainarna ökat omfattningen av sin offensiv mot Kopani. Nyligen släppta geolokaliserade bilder visar hur ryska enheter attackerar ukrainska poster i trädgränserna, nästan direkt norr om bosättningen. Baserat på bilderna verkar det som att ukrainarna har koncentrerat sina styrkor norr om bosättningen och utfört en överraskningsattack mot flanken för att komplettera huvudattacken från Robotne. En annan video visar ryska termobariska artillerisystemet TOS-1 som försöker rikta in sig på ukrainska styrkekoncentrationer runt byn för att förhindra en attack från norr. Ukrainska specialstyrkor publicerade en video som visar hur de lyckades identifiera det ryska termobariska artillerisystemet, spårade det och i samordning med HIMARS-besättningar förstörde det precis innan det genomförde en ny attack för att undergräva den ukrainska offensiven. Soldaterna rapporterade att ingen överlevde detta angrepp. Ukrainska specialstyrkor upptäckte också ett ryskt luftvärnssystem av typen Strila 10 och förstörde det omedelbart, denna gång med ett drönarangrepp. Utöver det identifierade och förstörde ukrainska soldater ett kraftfullt elektroniskt krigsföringssystem R330, vilket medförde att ukrainska drönare, särskilt attackdrönare, kunde förstärka attackerna. Intressant nog bekräftades det idag att ryssarna försökte attackera robotarna från Kopani flera gånger i september. The Institute for the Study of War bedömde dynamiken i denna region och drog slutsatsen att även ryska styrkor sannolikt tillfälligt återtog vissa positioner väster om Robotne, förlorade det därefter det taktiska initiativet på den ukrainska flanken nära Robotne under en serie motattacker de senaste veckorna. Ukrainska militäranalytiker gav mer detaljer om situationen och rapporterade att delar av ryska luftburna trupper hade attackerat ukrainska positioner i Kopani-Robotne-området i ett misslyckat försök att begränsa trycket på de ryska styrkorna nära Novoprokopivka. Analytikerna konstaterade att det ryska 104:e luftburna regementet misslyckades med att nå utkanten av robotarna och till och med förlorade flera positioner nära Kopani. Icke desto mindre, att döma av den ukrainska avgörande reaktionen på attackerna i denna riktning, lyckades de ryska attackerna åtminstone störa den ukrainska offensiva operationen. Hittills fortsätter Ukraina att avancera. Talsmannen för de ukrainska styrkorna i Tokmak-området, Oleksandr Stupun, rapporterade att ukrainska styrkor nådde framgångar väst om robotarna och etablerade kontroll över nya skyttegravar och befästningar. Intressant nog erkände några mindre framstående ryska källor att ukrainarna under natten fortsatt framåt och fortsatte att attackera ryska positioner genom att implementera taktiken att använda små infanterigrupper. Vi hörs i nästa rapport.